en prisutdelning de ska marschera in till. Det ska vi göra lite simmare så småningom. Ta och presentera de här som står framför det här sekretariatet. Det är ju de som ska hålla sin styrande hand över tävlingarna. Och där ser vi ju då vår evige tävlingsledare Anders Wiman. Som bitränare har vi Ann Florén. Och som starter har vi Annika Nilsson. De här tre tillsammans med övriga funktionärer ska jobba för att det här ska bli en bra och rättvis tävling. Så, återigen hjärtligt välkomna hit till årets senior DM, junior DM och DM Parasim 2022 här i Västerås. Och som jag sa tidigare, vi kommer att panga igång med en lagkapp direkt. En rapp historia, 4x50 frisim damer i det första heatet av två. Har vi tre stycken lag, bana 3, Sala, 4, Eskilstuna, lag 2 och bana 5, Karlstad, lag 3. Har vi dem på plats, funktionärer på plats, tidtagning och annat på plats, då är vi väl smått redo för start. För Sala startar Ida Lindholm, för Eskilstuna Isabel Marek och för Karlstad Noa Gransell. Ja, tämligen jämnt här då mellan Karlstad och Sala, men det är ju då ändå Sala som öppnar snabbast. Ja, Karlstad, Sala, nu kommer även Eskilstuna och vill vara med och diskutera på den andra sträckan. För Eskilstuna simmar ju då Maja, Li och Rega går upp i ledning efter två sträckor. Eskilstuna, Karlstad, Sala. Ja, stark sträcka av Eskilstuna, My Larsson här. Kommer lämna över en ganska klar ledning för avslutande sträckan. Som då simmas utav Tilda Lindqvist, ledande Eskilstuna lag 2. Eskilstuna håller undan för Karlstad och Sala här i det första heatet. Får vi se hur långt den tiden räcker när vi ska släppa i hit nummer 2. Vi får en serietid här då på 1.57.27 för Eskilstuna, avslutande Tilda Lindqvist. Så, gör vi klart för det andra hitet. Där kommer vi att se på bana 1, Karlstad lag 2. Bana 2, Örebro. 3, Karlstad lag 1. 4 Västerås, 5 Eskilstuna, 6 Uppsala lag 1, bana 7 Falun, bana 8 Uppsala lag 2.
Vi hade ju alltså en 57-27 i det första hitten. Får se vad de här tjejerna tänker göra åt den saken för att vara snabbast i grenen. Vi är mötsam för Västerås. Först, i första sekan 25-96, en alldeles utmärkt tid. Ser vi till att det kommer upp snabbt ur vattnet, tjejer, på sidorna. Tiderna har ni ändå. Kan ni kolla mer än coach när det kommer upp? Det är bara 50 meter här, så att simmarna är ju snabbt tillbaka. Fortsatt Västerås i ledningen. Det är Lilian Lövgren. Tajtar det till lite grann, bana 3. Det ser ut att kunna vara Karlstad-laget, men det är Miranda Wahlstedt som tar över tillställningen in på den sista repan. Karlstad, ganska klar ledning. Sen är det helt jämnt där bakom. Med Västerås, Örebro och Eskilstuna. En 57-27 hade vi alltså i det föregående hitet. Det som gäller för att vara på pallen. Här går det betydligt snabbare. Vi får Karlstad i mål på 1.48.53. För Örebro. Och på tredje plats Eskilstuna simklubb. Andra tider ser vi ju på scoreboarden. Tackar för tjejerna. Gör vi i ordning för att trampa igång de individuella starterna. Och då börjar vi då i gren 2. 200 meter frisim här är 4 hit. I det första hitet bana 3. Mohammed Olajvan från Eskilstuna 4. Olle Jansten Eskilstuna 5. Leo Groth Västerås. Ena, Eskilstuna Västerås, Mohammed Olle Leo. Är de på plats? Bassängen tum. Då gör vi klart för start. Första hitet. 200 meter frisim här. Så, då har vi alltså det första hitet i vattnet, kallat till start i hit nummer 2. Bana 1, Liam Gustafsson, Grums. 2, Johannes Fischer, Uppsala. 3, Emil Överstam, Västerås. 4, Sebastian Pettersson, Hudiksvall. 5, Nathaniel Miles, Ösa. 6, Lukas Jonsgården, Uppsala. 7, Max Nordanberg, Västerås. Vi har en rapp öppning på bana 4, så det kunde vara. Det är väl Olle Jansten från Eskilstuna. Har ju en användningstid på 2.25.22. Det är klart bättre än de övriga i det här hitet. Vi får se vad det här leder till så småningom. Upp mot 150 meter för ledande Olle. 35-18 på den 50-an. Håller i det här riktigt bra. Det är bara avslutningslängderna kvar då. Yeah.
Jag ser ett bana 3 och 5. De är ju då anmälda på sina långbanetider, så de har väl kanske inte simmat den här distansen så ofta. Det är lika ofta kanske som Olle Jansten från Eskilstuna som tar hem det här hitet på 2.13.80. Anmäld var ju på 2.25.22. En rejäl putsning. Grön skylt på tavlan betyder att man har bättre tid än anmälningstid. Kan man lite koll på. Där har vi Leo mål, också grön skylt. Putsning på 20 sekunder så där. Det är bra. Så ska vi vänta in SKNas Mohammed också. Avslutningar så får vi in honom också under 3 minuter. Det är ett rejält puts på perset i så fall. Jajamensan, 2.58.56. Persen och grabbar hänger ut på linan. Gör vi klart för hit nummer 2. Start i hit nummer 3. Där vi har på bana 1 Simon Jansson Uppsala, 2 Isak Forsman Vansbro, 3 Erik Pellfolk Karlstad, 4 Arsham Hassan i Västerås, 5 Linus von Hofsten Falun, 6 Johan Bjersan Hellström Uppsala, 7 Tobias Claesson Säffle, 8 Viggo Schultz Strängnäs. Bana 7, Tobias Claesson ifrån Säffle, han simmar då i paraklassen S14. Så 13 vill jag minnas att vi hade som måltid i förra hitet. Då får vi se då vad Ösas Nathaniel ska göra det. Stark öppning är 0-0-14. Övriga tider ser vi på scoreboarden. Daniel Miles från Ösa trampar på duktigt här, 33,5 på den 50an. Då får vi se vad vi får på avslutande 50an. Det kan bli en tid, kanske en 2.06-repa. Kolla vad han anmält på. Anmält på 2.14.05 på långbanan. Det blir till och med kanske 2.05. Jajamensan, 2.05.89. Två mål. Sebastian Pettersson. Och så var det lite tajt om tredje, men den nöp ändå Emil Överstam från Västerås 2.15.17. Simon, Isak, Erik, Arsham, Linus, Johan, Tobias, Viggo, det är grabbarna i hit nummer 3. Diskret meddela ifrån det här andra hitet, bana 2, för felaktig start som avbröt också. Så ja, kan det vara 2.06.01.
2.05.89 är ju vad man ska greppa om man vill vara med som bästa kille i den här grenen så långt innan vi ska släppa i det avslutande hitet. Det avslutande hitet, där ser vi på bana 1. Liv Burlaka från Uppsala, 2 Marcus Bylund Karlstad, 3 Rasmus Loklint Uppsala, 4 Oskar Wilhelmsson Ösa, 5 Mikael Söderberg Uppsala, 6 Ludvig Glans Uppsala, 7 Jakob Kjellqvist Gävle, 8 Tage Helin Uppsala. Arsham hade ju en riktig julafton när vi var på Vadköpingstoppet för ett par veckor sedan, och ser ut som att han blev duktigt inspirerad av det. Öppnar ju då på 58.25. Första 100. Ska vi se lite vad han anmält på. 2.03.45. Det gäller att hålla i de här 3.50 också. Vi får en repa där på 30.62. Ja, lika bra repa till då, så får vi under 2 minuter. Och då blir det lite grann för grabbarna i sista hitet att bita i. Ja, kom igen nu, Arsa. Ja, en 55 där. Både under 2 minuter. Ja, det var lite tungt på sluttampen. Det var den där Freiliga precis över. Men härligt bra simma. 2.00.55. Övriga tider ser vi på scoreboarden. Och som sagt, grön tid är bättre än anmäld tid. Så att det är lätt att se att Saltas, det där gick ju riktigt bra. Filip, Marcus, Rasmus, Oskar, Mikael, Ludvig, Jakob, Tage, hit nummer 4. När de här grabbarna har kommit till mål, då ska vi simma 400 meter medley i ett hit. Föregående hitet så hade vi alltså en öppning på 58 någonting. Här har vi grabbar som är har klart bäst anmälningstider, en 53.88 till exempel på bana 4, Oskar Wilhelmsson. Det gäller ju att göra det en sån här dag också. Tight upp till första 100, först i med fossingarna, Oskar Wilhelmsson 56.14. Till start i 400 meter medley damer. Bana 1, Rosa Söderholm Ludvika, 2 Alba Marholm Uppsala, 4 Nike Söderström Uppsala, 5 Linnea Lindberg Karlstad, 4 Linnea Lindberg Karlstad, 5 Julia Pitch Ösa, 6 Ida Svensson Uppsala, 7 Moa Grandsell Karlstad. Ja, Oskar han trycker på rejält där, en repa under 30 sekunder. Även på den får vi se vad vi kan få, kanske en 55 eller någonting sånt där. Det är ju tajt, tajt där bakom. Här får vi då Oskar på väl mot mål. Vi får en 55-51 och sen vart det tajt värre. Och vi får notering på Mikael Söderberg för Marcus Bylund. Ja, bra jobbat grabbar. Häng ut på linan så gör vi klart för tjejernas 400 meter medley. Vi hänger på linan grabbar.
Ja, de här tjejerna ska alltså simma 400 meter, 100 var i simset. Vi avvaktar väl en litet tag här med att se hur hela utvecklar sig. Därefter så är vi då framme vid gren nummer 500 fjärilsim herrar, fem stycken hit. Till start i det första hitet. Där vill vi ha fram på bana 3 Malte Andersson Uppsala, 4 Thomas Sand Västerås och 5 Axel Sedlacek också ifrån Västerås. Inledande fjärilsimmet, Linnea Lindberg, 1.08.63. Det är också Linnea som har den bästa anmälningstiden med 5.06.08. Först och närmast här ute var då bana 3, som är Nike Söderström från Uppsala. Har namnet sin 5.20 från en långbanetid. Och sen de här två tjejerna kan matcha varandra till att få till riktigt bra resultat. Så har vi också lite jämnt om tredjeplatsen i heatet. Så övriga tidens placeringar ser vi på scoreboarden. Fortfarande samma ställning i toppen. Möjligtvis att det har jämnat till sig lite grann. Det är ju faktiskt så att det var Nike Söderström som var först i med tassarna med en tiondel efter ryggsimmet. Ja, får se om Linnea kontra på bröstsimmet. Så får de göra upp om det hela på avslutande frisimmet. Det ser ut som att Linnea ändå är den starkare bröstsimmaren. Se om Nike har något bra bett i sitt avslutande frisim. Fortfarande helt jämnt mellan banorna 3 och 5 angående placeringen runt tredje placeringen i heatet. Linnea tänker inte släppa någon över bron på frisimmet heller, utan har ett ganska stabilt kommando i närheten. Så får vi se hur det går om tredje placeringen i det här hitet. Upp mot mål.
Linnea Lindberg sneglar lite på vad hon använt på. 5-0, 6-0, 8. Ja, det blir inte idag, men det är en bra DM-seger ändå. Får dock grön skylt då på Nike Söderström. Och så var det tajta på tredje platsen, men det var nog bara 5. Julia som sträckte in lite vassare på slutkampen. Ska vi avvakta så vi får in samtliga simmare? Vi har snart så är samtliga simmare inne in på sista längden då för bana 1, Rosa Söderholm. Malte, Thomas, Axel, grabbar som ska simma i det första heatet, 104 simherrar. Så, då har vi snart målgång även för Rosa på bana 1. Grön skylt på henne också. Jajamensan, 6-19-83. Bra jobbat. Häng på linan tjejer, så släpper vi grabbarna. Så blir det lite lugnt och stilla. Dags för start. Till start i det andra heatet. Vi har på bana 1 Axel Krysén Ludvika, 2 Lukas Höglund Uppsala, 3 Liam Gustafsson Grums, 4 Sebastian Stolt Gävle, 5 Gustav Hedin Hudiksvall, 6 Erik Thorburn Västerås, 7 Elliot Ekman Harnes Skutskär. Thomas från Västerås för rapp första 50 här. Vi får 32.89, en långbane anmälningstid på en 16.45. Det blir ingen klubba sista längden, så kommer det här naturligtvis att bli klart mycket bättre än så. Uppsalas Malte Andersson närmar sig, men det kommer nog att ändå räcka för Thomas. Lite tungt på sluttagen, men vi får honom i mål då. 1.15.04, 1.15.84 och 1.19.35. Grön skylt. Bra grabbar, häng ut på linan. Gör vi klart för hit nummer 2. Axel Lukas, Liam, Sebastian, Gustav, Erik, Elliot. Hit nummer 3, där vill vi se till start. Bana 1, William Forsström Ösa, 2 Albin Glas Harnes, 3 Sigvard Göransson Strängnäs, 4 Max Antonsson Sala, 5 Gustav Larsson Ösa, 6 Carl Larsson Eskilstuna, 7 Viggo Redlund Eskoena och 8 Hang Liangqi ifrån Eskilstuna. Här hade vi då på bana 4 Sebastian. Lite krokigt på slutkampen, men vi får väl ändå en grön skylt. Jajamensan, 1.06.75, ny bästa tid i grenen. Övriga tiden ser vi ju på scoreboarden. Tackar vi grabbarna i det andra hitet. Hänger ut och gör klart för start hit nummer 3. William, Albin, Sigvard, Max, Gustav, Carl, Viggo och Hanlian.
06.75 är ju bästa tid i grenen så här långt. Får se vad de här grabbarna matchar det med. Till start i det fjärde hitet. Där vill vi ha fram på bana 1 Isak Reman Västerås, 2 Martin Skön Uppsala, 3 Isak Mörtstrand Västerås, 4 Gabriel Lejon Uppsala, 5 Arsam Hassani Västerås, 6 Adam Wahlberg Uppsala, 7 Olle Pettersson Eskilstuna, 8 Gustav Sandström Hudiksvall. Thank you.
Storstarten handlar inte bara efter Sanne Randers-Jättena. Då Ellen Lidner-Karlstam. 3 Nelly Dramo-Balum. 4 Selma Pettersson-Karlstam. 5 Kajsa Kroos-Karlstam. 6 Atisa Osman-Ena. 7 Ellen Karlsson-Karlstam. 8 Nelly Kroos. Mycket gröna skyltar här under Tegnas Rising också. När de här åtta hiten tjejer har såna färdigt så ska vi ha prisutdelning. Den som är med er har lite koll på resultatlistan. Och då är det prisutdelning. Årgång. Vi får grön skylt på Klara Strand. 1-11-92. Ska vi ha in Klara. Vi har också gemensam. Då tjejer, häng ut på din hand så gör vi klart för det andra. Nästan eller Nelly, Selma, Kalka, Tita eller Nästan. Thank you.
till start i det femte hitet. Där ska vi ha på bana 1 Cecilia Brunsell Västerås, 2 Ester Costa Eskilstuna, 3 Ida Lind Blomsala, 4 Signe. Målgång kan också vara ny bästa tid i grenen till Rilven 1.03.83. Tackar vi tjejerna i det fjärde. Hänger ut, ju klart för hit nummer 5. Cecilia, Ester, Ida, Signe, Ella, Lava, Doris och Tova. Till start i det sjätte hitet, bana 1, Maja Li Orego, Eskilstuna, 2, Alva Gransell, Karlstad, 3, Maja Björnbacka, Eskilstuna, 5, Louise Haglöf, Falun, 4, Louise Haglöf, Falun, 5, Astrid Lund, Harnes, 6, Elin Segerström, Karlstad, 7, Sara Sjölander, Karlstad, 1.01.65, ny bästa tid i grenen, Signe Lindberg. Jag är klart för start i hit nummer 6. Till hit nummer 7, bana 1, Isabel Nilsson Harnes, 2 Nelly Westerlund Karlstad, 3 Iris Thorngren Uppsala, 4 Alma Mur Ösa, 5 Filippa Karlsson Katrineholm, 6 från Karlstad, 28.60, den vassaste öppningen så här långt i grenen. Fick ju 1-0-1 och lite delar i det förra hittet. Tajtade till lite grann. Bana 5 vill också vara med och diskutera det här. Astrid Lund från Harnes. Det ser nog kanske ut som att det är Astrid som är starkast på sluttampen. Jajamensan. Ny bästa tid i grenen. 1-0-0-75. Det är klart för det åttonde och avslutande hittet. Därefter är det alltså prisutdelning. Förlåt, vi ska göra det sjunde hitet. Sen är det åttonde. Ja, sorry. Har jag på disken tyvärr att meddela. Gren 5, hit 6. Bana 7 för felaktig start och i gren 5, hit 5, bana 5 också för felaktig start, eller tjuvstart som vi kallar det förr i tiden. Vi har alltså sjunde hittet i vattnet till start i det åttonde. Bana 1, Edith Wallberg, Bollnäs, 2, Miranda Wahlstedt, Karlstad, 3, Julia Lindgren, Falun, 4, Elvira Mörtstrand, Västerås, 5, Elise Tjeck, Vansbro, 7, 8, förlåt, bana 6, Alva Abrahamsson, Eskilstuna, 7, Ella Sjöbom, Karlstad, 8, Sara Andersson, Söderhamn. Ja, det ser ut som att det är linjen längst upp på kanten där. Jajamensan, 59-60. Det är bättre än en sandmänsid, men om jag inte missminner mig så är det samma tid som det var i Valköpingsstoppet för ett par veckor sedan. Alldeles utmärkt simmat. 59-60 är att bita i för det åttonde och avslutande hitet om man vill vara med på pallen.
Ja, vi har alltså sista hit och tjejer i vattnet. Därefter ska det då alltså vara prisutdelning. Så ni som har lite koll på resultaten, ni vet ju med er om ni ska komma fram och ha pris eller inte. Elvira Mörtsland, som har ju lite landslagsmeriter på sin CV. Är den som öppnas rappast. Får ni närmast därutav kanske då bana nummer 7, Ella Sjöbom. Ja, Elvira in mot mål. En riktigt bra tid, 55-77 för Ella Sjöbom. 58-39. Och tredje tid får vi in Elise Check på 58-67. Bra tjejer! Avbad sker i bassängen bakom startpallarna. Och det är snart dags för prisutdelningar. Janne Olsson. Fram till tävlingarnas första prisutdelning. Prisutdelare idag är vice ordförande i Mellansvenska simförbundet, Göran Wahlstedt. Han kommer att dela ut pris först till juniorerna och sedan till seniorerna.
Nästa prisutdelning är gren 2, som är pris inför herrar. Och så börjar vi som sagt var med juniorerna. Då fick vi på tredje plats med 1.58.49 från Uppsala simsällskap Liv Bödelacka. På andra plats med 1.58.45 från Karlstad simsällskap Marcus Bylund. Och på första plats med 1.57.91, även han från Uppsala simsällskap, Mikael Söderberg. Då går vi till herrarna. Där fick vi på tredje plats med 1.58.45 från Karlstad simsällskap Marcus Bylund. På andra plats 1.57.91 från Uppsala simsällskap Mikael Söderberg. Och till distriktsmästare från Örebro simallians 1.55.51 Oskar Wilhelmsson. Tjejerna står kvar där, så vi har samma prisfall på seniorerna, det vill säga Julia Pitt 3, Micke Söderström 2 och till stiftsmästarinna Linnea Lindberg. Thank you.
Nu har vi då 104 sim för seniorerna och den tidfallen ser likadan nu. Juniorerna, Dagens Jansson, trea, Hugo Svansson på andra plats och distriktsmästare Mario Corredo. Till sista prisutdelningen, andra pris till damer. Där har vi på juniorsidan på tredje plats med 58-67 från Vansbro AIK simklubb Elise Tjeck. På andra plats från Karlstad Fittreskap är 58-39 Ella Sjöbo. Och seglare med 55-74 från Västerås Fittreskap Elvira Mörstrand. Och så har vi då seniorerna på damerna och då är det på tredje plats i Lite Tjeck. På andra plats Ella Sjöbo och det sist mästarinna Elvira Mörstrand. Det tar ett par minuter innan vi kommer igång med nästa start så att ni kan slappna av lite grann grabbar. Det är fixat lite med vildsvinsattiraljerna. Kan stämma av lite grann grabbar, det tar ett par minuter till innan vi går igång. 11.02 har vi så. Slått tid för avgång. Då har vi kan med att vi väntar på att Anton ska bli redo här och så ska jag ta om att det gäller pris till våra funktionärer också. Och om jag förstod rätt så skulle ni få det som priserna i samband med funktionärer.
samlingen här. Det var lite populärt samling efter den här passens slut. Så det är då Ulrika Överstam. Är det här Ulrika Överstam? Där står hon. Och Carina Olsson Andersson. På vänningssidan. Där, titta, mitt emot. Mitt emot. Bra, ni får lite pris. När det blir sånt här framgång. Den här grenen 6 ska börja med. Det är ju då 50 ryggsignar att finnas då i 4 stycken hit. Och när jag ska läsa på klartecken så kan vi ändå ropa upp vilka som vi har i det första hit. Där så har vi bana 1. Mohammed Ulaivan från ena. 2 Ian Gustafsson Grums. 3 Emil Görstad Rösta. 4 Karl Larsson Eskilstuna. 5 Sebastian Pettersson Hudiksvall. 6 Gustav Hedin Hudiksvall. 7 Eden Sartier Louis. Från Västerås. Och 8 Leo Groth också från Västerås. Så, nu är det dags. Det är en slopp tid av inne. Det är avgång i gren 6. Det första hitet av 4. Simon, Max, Kasper, Gustav, Lukas, Troy, grabbarna i nummer 2. Ögonbrand Västerås, 2 Oskar Wilmsson Ösa, 3 Lisa Stärling Västerås,
4 Adil Lamovic Uppsala, 5 Simon Gåsar Ösa, 6 Jakob Kjellqvist Gävle, 7 Gustav Glans Uppsala och 8 Martin Bylund. 36-16, bästa tid så här långt, där blir rapportivning på bana 1. Daniel Miles, bästa tid i grenen, 28-55. Ingen hund jag vann, nu står för den avslutande gärningen. Ni som ligger i vattnet och väntar på, ni kan gå upp i vattnet. Vi kör om från början, det är lika bra. Hey!
blir ett väl samlat första 100. Men först i metassarna Saga Wallebring från ena på banan 5. Öppning strax över 1.30 då. Nu ska vi se vad de här tjejerna har för anmälningstid. Ja, det är 3.12, 3.20. Så här ska vi nog kunna få ganska rejält med gröna skyltar om vi håller i de avslutande två längderna också. Ja, in på slutlängden. Fortfarande väl samlat fält. Möjligen lite mera fördel här nu för bana 4. Lova. Ja, vi får 3.10 ungefär på henne. Vi får grön skylt. Härligt tjejer. Grön skylt, det ska man ha. Hänger vi på linan och pussar lite grann och Elin till det. Elin, Thea, Ebba, Karin, Sara, Klara är de tjejerna i hit nummer 2. Till start i det tredje och avslutande hitet. Där ska vi ha fram på bana 1 Maja Nilsson Gävle, 2 Helmi Svonsson Gävle, 3 Sami Tai Eskilstuna, 4 Louise Haglöf Falun, 5 Linnea Lindberg Karlstad, 6 Alma Mur Ösa, 7 Nelly Antlöf Falun, 8 Ellen Görstad Ösa. 1.32 hade vi väl som öppning i det föregående hitet. Där får vi ju klart raskare än så. Om det inte Anders skymmer mig så mycket så. Vi får en 23 till och med på Elin Rimskog. En hel rätt. Alla tider under 1.30. Vi har ju ett par anmälningstider på över 3 minuter i det här hitet, så att det ska vi kunna bli massor med trevliga gröna skyltar. Det ser ut att kunna vara bana 5 här nu då. Ebba Lundqvist, grön badmössa, det brukar kunna betyda Uppsala. Trycker på lite på tredje 50an. 2.07.88.44. Ja, det här kommer att bli riktigt, riktigt bra. Vi har ju bästa tid i anmälningslistan. 2.49. Vi ser hur många vi får där under. Ja.
Ebba, upp mot mål. Sen tajtar till sig lite grann om andra plats i hitet. Då kanske det ändå inte kunna vara bana tre. Elin Rimskog som håller undan. Vi får 2.45, 2.51. Ja, det ramlar in gott om gröna skyltar även i det här hitet. Och där har vi samtliga mål. Tiderna ser ni på scoreboarden. Maja, Helmi, Sami, Louise, Linnea, Alma, Nelly, Ellen är det avslutande hitet. När de här tjejerna har kommit mål så går vi vidare i programmet till gren nummer 8. 200 meter medley herrar, 5 hit. I det första hitet, bana 3, Mohammed Olaj van ifrån ena. 4, Erik Turborn ifrån Västerås. Och 5, klubbkompisen Axel Sedlacek. De tre grabbarna till start i det första hitet. En 23 vill jag minnas att vi hade i det föregående hitet. Som öppning vid 100. Då fick vi en hel del gröna skyltar så småningom. 2.50 någonting hade vi då som sluttid. Här vi rask öppning. Bana 1 kanske först i med tassarna. Jajamensan, Maja Nilsson ifrån Gävle. En 16.95. 2.46 är hon anmäld på. Vi vill hålla i här på 3.50. Ja, det tuggas på ganska bra även på mittbanorna. Bana 4, 5, 6 är med och tuggar om det här. Louise Haglöf, Linnea Lindberg, Alma Mur. Och nu är det då Linnea Lindberg först vid 150. Man ökar på farten lite. Ja, får se vem som vill mest på slutlängden här nu då. Vi har tre tjejer nästan samtidigt. Men kan nog kanske vara lite fördel ändå för bana 5. Linnea Lindberg, eller? Vem är bäst i tassarna? Det blir bana 4. Louise Haglöf, 2.39.14 för tiondelen för Linnea Lindberg och trea får vi in Alma Mur. Och bra simmat tjejer. Tackar vi er. Hänger ut, pussar lite grann så ska vi släppa i första hitet. 200 medley herrar. Mohammed, Erik, Axel, banorna 3, 4 och 5. 200 medley. I det andra hitet ska vi se på bana 1, Elliot Ekman, Hannes, 2, Tobias Claesson, Säffle, 3, Lukas Jonsgården, Uppsala, 4, Pontus Asp, Almström, ena, 5, Viggo Schultz, Strängnäs, 6, Gustav Larsson, Ösa, 7, Viggo Redlund, ena. Vi låter oss se Tobias Claesson, Säffle på medley, simmar han i en paraklass som heter SM14. Erik?
upp först vid 50. Men man har ju lite olika specialiteter, så vi får se om klubbkompisen Axel kan nöta i fatt. Och så har vi Mohammed också, första 50-an. Ser ut att hålla i det här riktigt bra. Sneglar vi lite på vad han är anmäld på. 2.41.76. Och klubbkompisen Erik Axel på banan bredvid. 2.59 och Mohammed, som man ser på långbana tidigare, 3.14. Förlåt, 3.42. Ja, snart sista 50. Armtag, bentag, sträck ut och glid. Får man ett effektivt brössim. Där har vi Erik inne. Rundar sitt bröst i 47-34-205. Ja, då får vi nog bita in lite grann om det ska bli grön skylt här, Erik. Sista avslutande frisimmet. Där har vi det. Erik på väg upp mot mål. Det blir nog inte tyvärr grönskylt för Erik på den här distansen idag. 2.44.30 för Axel, som dock får grönskylt. 2.49.22. Elliot, Tobias, Lukas, Pontus, Viggo, Gustav, Viggo. Grabbarna i det andra heatet. Ska vänta in Mohammed här bara innan vi släpper iväg dem. Där har vi in Mohammed också. Tack för grabbarna. Hänger ut, är klart för heat nummer två. Till start tredje hitet, bana 1 Sigvard Göransson Strängnäs, 2 Melvin Olén Västerås, 3 Samuel Sjöqvist Gävle, 4 Arsam Hassani Västerås, 5 Sebastian Stolt Gävle, 6 Olle Pettersson Eskilstuna, 7 Isak Reman Västerås, 8 Kasper Larsson ifrån Grunds. Rask öppning, Gustav Larsson ute på bana nummer 6, 30-38. Jämnar till sig lite på ryggsimmet. Ser ut att kunna vara bana 5 nu. Viggo Schultz som har tagit över taktpinnen. Thank you.
Ja, bana 3. Lukas Jonsgården. Visar bra bröstsim. Vi tar ledningen. Får se om det är någon som kan kontra här på avslutande frisimmet. Sigvard, Melvin, Samuel, Arsam, Sebastian, Olle, Isak, Kasper. Grabbarna som ska vara klara för start i det tredje hitet så snart de här har kommit till mål. Lukas håller rundan på frisimmet. Grönskylt 2:26:35. Ska vara in vår parasimmare Tobias också. Flitigt deltagande 2:44:98. Ja, häng ut. Gör klart för start hit nummer 3. Hit nummer 4. Där kommer vi att se bana 1. Adam Wallberg, Uppsala. 2. Mario Rega och Rego. Eskilstuna. 3. Isak Mörsan, Västerås. 4. Gustav Ulvenbrand, Västerås. 5. Olle Halvarsson, Västerås. 6. Martin Schön, Uppsala. 7. Aston Horn, Harnäs. 8. Johan Bjärsson, Hellström, Uppsala. Väl samlat stort sett efter första inledande fjärrsimmet. Bra ryggsim ser vi då på bana 2, Melvin Norlén, Västerås. Vi har tagit en rejäl ledning in på bröstsimmet. Se om man orkar förvalta det eller om det kommer någon kanon. Det närmar sig bakifrån. Så det får bli en strid på frisimmet här nu då, vem som har bäst ork för dagen. Han biter i ordentligt här, Melvin. Behåller sin ledning. Sen är det helt jämnt då mellan Arsham och Samuel på banorna 3 och 4. Ja, Arsham Hassan i Västerås, han hade ju julafton på Valköpingstoppet för ett par veckor sedan. Och han fortsätter att vara puttande. Där ska vi ju då ha på bana 1 Rasmus Loklint Uppsala, 2 Tage Helin Uppsala, 3 Lukas Sterling Västerås, 4 Adi Ramovic Uppsala, 5 Hugo Svonsson Gävle, 6 Jakob Kjellqvist Gävle, 7 August Jansson Ösa, 8 Leo Karlsson Ösa. Ja, nu har vi nog kanske en ny ledare i bana 7, Aston Horn ifrån Harnäs. Det finns ett bra ryggsim. Bra sträck i bröstsimmet har vi då på bana 5 skulle det kanske kunna vara. Nej, bana 4 är det. Gustav Ulvenbrandt, Västerås. Sträcker ut och hämtar mycket fart långt fram. Har vi Gustav. Sen är det lite
mer ovisst om placeringen där bakom. Sneglar vi lite vad Gustav är anmält på. 2.18.24. Ja. Ska han spöa klubbkompisen Asram så får han då peta till lite grann extra på sluttampen. 2.17 och delar har vi då som bästa tid i grenen så här långt. Från det föregående hitet. Här blir bra. Det blir klart under 2.15. Jajamensan. 2.14.23. Gustav Ulvenbrant. Och så får vi inbana 2. Mario Rego. Så grönskjult. Nej, förlåt. Aston Horn var ju 2. 2.17.37. Ja. Bra. Resultatet ser ni på scoreboarden. Rasmus Tage Lukas. Adi Hugo. Jakob. August. Leo. Femte och avslutande hitet. Näst på programmet när de här grabbarna i mål är ju då gren 9, 50 meter fjärilsim, damer. Ska gå i 7 hit. I första hitet vill vi ha på bana 3 Klara Segerström, 4 Elin Rimskog, 5 Klara Strand, allihopa från Västerås. Adi, du är duktig fjärilsimmare. Kommer det ett antal ryggsimmare där bakom som bana 3, Lukas Sterling kanske. Men det är då bana 5, Hugo Svansson som visar upp det piggaste ryggsimmet. Har tyvärr en visning att meddela här från gren 8 hit 3 bana 5, felaktig vändning, avslutade ryggsimmet i magläge. Ja, det gäller att avsluta i ryggläge när man byter från ena till det andra simsättet. Ja. Hugo verkar ha en ganska bra dag idag för Adi och Lukas. Vi sneglar lite på vad Adi är anmält på. 2.02.09. Det kanske blir tufft det. Som sagt, det är 10 meter kvar och 2 minuter. Vi får en riktigt bra segertid för Hugo Svansson, 2.07.68. Och sen var det tajt om andra tredjeplatsen. Men där var Adi lite starkare för hemmasimmaren Lukas Sterling. Tack grabbar, häng ut på linan så gör vi klart för 54 simdamer hit 1. Klara, Elin, Klara. Till start är det andra hitet, bana 1 Elsa Karls Bålänge, 2 Sanne Randerstedt ena, 3 Ida Svensson Uppsala, 4 Nelly Widmark Uppsala, 5 Nelly Chabo Falun, 6 Sara Högdin Uppsala, 7 Ellen Lidner Karlstad, 8 Elin Wilde, också hon från Karlstad. Vi har
Samtliga simmar inne. Noterar tiderna på scoreboarden. Det är klart för det andra heatet. Till start är det tredje heatet. Bana 1, Julia Singelman Västerås. 2, Linnea Monfeldt Falun. 3, Julia Escamilla Nordén från Ludvika. 4, Agnes Gustafsson Eskilstuna. 5, Ellen Aronsson Karlstad. 6, Tilda Isenstam Uppsala. 7, Atsisa Osman Ena. 8, Moa Sjödin Bålänge. Det är just bana 8 som är rappas i det här, det andra hitet. Vi får Elin Wilde 35, 33, 59. Det är bästa tid i grenen och grön skylt på tavlan. Häng ut, gör klart för hit 3. Till start i fjärde heatet, bana 1, My Larsson Eskilstuna, 2, Ester Kosta Eskilstuna, 3, Moa Grantzell Karlstad, 4, Nelly Westerlund Karlstad, 5, Tilde Rilven Ösa, 5, Josefin Johansson Västerås, 7, Elin Görstad Ösa, 8, Karin Lepsi Strängnäs. Vi hade 33,5 tror jag i förra heatet. Här får vi ny bästa tid i grenen, Agnes Gustafsson, 32-37. Bra rutet tjejer, häng ut, kör vi klart för hit nummer 4. Till start i det femte heatet, bana 1, Elin Segerström Karlstad, 2, Louise Haglöf Falun, 3, Thea Eriksson Ena, 4, Anna Hita Kamkar Uppsala, 5, Alva Grantzell Karlstad, 6, Cecilia Brunsell Västerås, 7, Lava Pelling Kreutenberger Uppsala, 8, Emilia Torgén Bålstad. 32-37 vill jag minnas vi hade i det förra heatet. Här är det ny bästa tid i grenen, grönkult, Nelly Westerlund, 31-28. Det är klart för start, hit nummer 5. Till start i det sjätte heatet, 1, Tova Fransén Uppsala, 2, Filippa Karlsson Katrineholm, 3, Alva Abrahamsson Eskilstuna, 4, Isabel Nilsson Harnes, 5, Ida Lindblom Sala, 6, Julia Pitch Ösa, 7, Ella Sjöbom Karlstad, 8, Valentina Singolani ifrån Ludvika. Ja, 30-73 Alva Grantzell, det är nog också det bästa tid i grenen. Och grön skylt. Tack tjejer, häng ut, gör vi klart för sjätte, det näst sista heatet.
till start i den sjunde och avslutande heatet. Bana 1 Lisa Löv i Gävle, 2 Matilda Nilsson Harnes, 3 Julia Lindgren Falun, 4 Elvira Mörtstrand Västerås, 5 Elise Tjeck Vansbro, 6 Lilian Lövgren Västerås, 7 Saga Andersson Söderhamn, 8 Astrid Lund Harnes. Stark simning på bana 5, Isabel Nilsson. Första tid under 30, 29.81. Isabel Nilsson ifrån Harnes skutskär. Bra där tjejer, hänger vi ut och är klart för det sista. Nästa gren är ju då 1500 frisim här, bana 3. Atta Östlund Kecklik från Harnes, 4 Johan Pell Folkasta, 5 Malte Andersson, Elise Tjeck Vansbro och 3 där fick vi då in Matilda Nilsson. Samtliga tjejer under 30. Tack för det. Då är det 1500 frisim som ska simma och vi ska vara framme. Atta, Johan, Malte, Filip på banorna 3, 4, 5 och 6. Hoppas vi att vi har skyltvisarna klara där nere också. Grabbarna iväg så att man fastnar någonstans typ en 15 på varje hundring, så ska man ju då landa någonstans då på 20 minuter om jag inte missminner mig alldeles fel, och det är väl någonstans där kring de här grabbarna är anmälda. Nej, 18.43, det var jag som tänkte fel där. 18.43. Så nu ska vi se, de här är anmälda då på 20.19.20. Så ska vi se här. En 18.19 tror vi kanske att de här grabbarna ska kunna ligga och snurra på om ett tag. Du får låta dem simma på, se vart de, vilken fart de fastnar på.
Så, då har vi rundat upp i 300 meter här nu då. Och ja, 38, 37, 38, 40, ja, det är väl strax under 1:20, 1:13, 1:15, 1:20, 1:18. Ja, vi ser vad grabbarna rundar upp med vid 500 meter. De har då simmat en tredjedel av resan. Nästa lilla checkpoint brukar vi ha vid 7:50. Då är man ju halvvägs. Sen är det lite beroende på hur man lägger upp sitt 1500-ring. En del är lite slow starter och har en bra andra halva. En del andra gör ju tvärtom och hoppas på att de överlever hela vägen. Men vi brukar säga, ska man simma långt, det är som att köra buss. Jämn fart vinner i längden. Som Axelssons buss hade en gång som slogan. Och det stämmer ju. Det är bara en fråga om vilken fart man håller. Men jämn fart ska det vara. Så då Johan Pellfolk som är i ledningen. Karlstad vill jag minnas. Jajamensan. Vi har ju en anmälningstid på honom på 19:27 i långbana. Här ligger han ju då och rullar på en 15-16 repor. 500 meter. Vi får 6:05. Tar vi det gånger 3 så är 18:15. Det blir en rejäl justering på anmälningstiden. Tittar ni på tiderna, multiplicerar med 3, så kan vi tro kanske att det kan vara någon form av indikation på slut. En del timmar fort, sista 300-400 metrarna. Då får man naturligtvis en bättre tid. Den listningen som då gäller gren 5 i 5,5 som är återtagen. Diskussion om vilken timmar man står på skolan och delar på staten. Ja, nu är bättre att återta den. Nästa gång Johan kommer vi
startryggan. Då är ju Handvik in i loppet och ska vi se om de där 18-15 som vi trodde vi blev 100. Fortfarande kan vara en lämplig indikation. Det innebär att man kommer in i lösningarna på då en 13 i stick. Här får vi 9-11. 9-9 är 18. Ja, det är så mycket tappar. 18-20 om stansen. Vi har ju en mundring för Johan. Så 11-14-66. Ja. Och han kommer ligga på den här parten och så spetsar vi lite grann på slutsamten 5-6-6-6-6. Så får en tid under 18-30 i alla fall. Och i loppet har vi en gång som Malte. Vi har 5, 3 färger som vi går. Malta. Vi har 3. Dagledning. Vi har 4. Vi har 5-12. Vi snurrar sina. En gång 15 ungefär på Romeona. Tillfället. Nästa gång Johan vänder så är vi 1000 meter. Vi kikar lite grann på vad vi kan få ihop för tid då. Det är det sista 500 som gäller. Det ligger ganska stadigt på sina 15 repor. Meter för ledande Johan. 12-18. Han är 6-0-5 eller något sånt där vill jag minnas vid 500. Så han håller ju i det här riktigt bra. Jag ser att det står lite Karlstad tränare och simmare kanterna borta för att leja fram på sluttampen. Det är ju lite tungt. Han håller på ganska länge. Det gäller att kunna hålla, orka hålla fokus och simningen på samma nivå hela vägen. Samtliga simmare passerat 1000 meter. 37-10 på den förra 50. Vad får vi här? 36-84. Ja, är det en liten trend vi ser från Johan? Det kanske är vinkningen där nere från bassängkanten som hjälper honom lite grann.
36-8 får vi en ny 50 under 37. Nej. Det är lite motström på varannan 50 för tillfället. Meter snart för Johan. Det är bara 300 kvar. Det är då man börjar känna lite grann i skallen att här grejar jag. Det är bara 6.50 kvar. Bara 12.25 är det, hur man nu vill dela upp det. 37.38. En liten putsning mot föregående 50-an. Vi kanske ser 50. 37.0 strax där under. För att få ihop en riktigt, riktigt bra sluttid. Till start i det andra hitet, där har vi bana 1, Johannes Fischer, Uppsala, 2 Linus von Hofsten, Falun, 3 Filip Hallin, Uppsala, 4 Mikael Söderberg, Uppsala, 5 Lukas Höglund, Uppsala, 6 Erik Pellfold, Karlstad, 7 Isak Forsman, Vansbro, 8 Olle Nilsson från Sala. Ja, fick vi en 50 under 37 igen. Vi engagerar oss lite mer från Karlstadbänken. Stortampen. Ja, det var i samma härad i alla fall. Det är ju bara då 200 meter kvar. Det är 6.98, det tyckte jag vi såg alldeles nyss. Också på en 50, det är bra. Och då har vi ju samtliga simmare har passerat. Nej, inte riktigt. Ja, 12.50 i alla fall har samtliga simmare. För ledande Johan så blir det 1400 meter här. Nästa gång han får komma ner så blir det lite klockringning också. Johan. Ja, det går lite upp och ner på 50-orna. Här ser jag lite strömmande vatten åt ena hållet. Och det är i och för sig inget ovanligt att man ser att det är lite upp och ner från den ena 50-an till den andra 50-an. Nu har han ju lite draghjälp där bredvid för att kunna pusha på här på sista. In på sista 50-an. Jajamensan, 36-80. Så det gäller att ligga på ordentligt här nu på den sista. 17.52. Ja, vi får under 18.30. Vi tror på det, Karlstad. Så vad har Johan hållit i det här riktigt bra hela vägen. Klart vi får under 18.30. Jajamensan. Det är klart att det är värt en applåd. 18.28.23. Bra Johan. Det är kul att bli trött ibland. I alla fall när man får grön skylt.
Då har vi då målgång här då för bana 5, Malte. Så vi får 19.07.75, grön sköt även för Malte. Och så har vi väl då målgång även för bana 3, Atta. Men sen 19.23.81, med grön skylt där. Och så har vi då 50 meter kvar då för Filip. Tjen 05, ja det ska till en rejäl kallse om inte den tiden ska klara sig. Eller försvinna i historieböckerna. Eller 19-16 kanske eller något sånt där. Ska vi tro på det? Har ni några klubbkompisar som kan heja på här på sluttampen kanske? En i alla fall hörde jag. 20-10. 6. Vart det till och med. Så en riktigt bra avslutning där för Filip. Och grön skylt på allihopa. Johannes, Linus, Filip, Mikael, Lukas, Erik, Isak, Olle avslutande hitet. Därefter reprisutdelning innan lagkapperna. Som är det föregående hitet, att vi låter det här rulla på lite grann så får vi se framåt 500 meter vars vi hamnar.
vi rundat av 350 meter här då. Vi har ju då två grabbar i en ganska klar ledning. Mikael Söderberg bana 4 för Karlstads Erik Pellfolk ute på bana nummer 5. Erik, inspirerad lite grann av brorsans lopp alldeles nyss. Hänger på. Det är så att ledande Mikael Söderberg, han har ju gjort 15.37. Erik har anmält på 16.59. Så att det finns ju anledning att hänga på någon som är lite snabbare. Så länge man orkar. 500 meter vid nästa vändning här då. Nere vid startbryggan. Då har vi 500 meter. 5.26. Då tar jag 3 gånger 5 är 15 plus 16.30 då kanske någonstans där, och det skulle ju för Erik Pellfolks del på bana 5 vara en rejäl putsning jämfört med hans anmälningstid. Det gäller att orka hänga på också, dra nytta av en som är lite snabbare. Nästa lilla checkpoint är ju vid 750 meter. Kan man ju leka med att man dubblerar tiden lite grann. Sen börjar det bli lite intressant att kika på 50-splittarna. Hur väl man orkar hålla i sin simning. I loppet så här långt har vi ju då bana 3, Filip Hallin, som då har rundat av 650 meter där. Fyra så här långt så har vi väl då Lukas Höglund på femman tror jag, va? Och så har vi övriga simmare kommer där bak efter. Vi syns ju på skolgården också. Då har vi 750 meter för de två grabbarna i ledning. 8.09, 8.12. Då ska vi kunna få en tid under 16.30, definitivt. Och för Johan som idag är med på 16.59 så skulle det vara en rejäl putsning. Thank you.
Ser ut som att Erik Pellfolket på bana 6, han har inte släppt mer än vad som skedde ungefär vid 400-500 meter. 600 meter kanske. Vi kommer att se hur det här ser ut vid 1000 meter när man går in på den avslutande 500-ringen. Det är 3-3 för 34-0. Ja. Lite tungt kanske just för Erik för tillfället. Nu är det dags att plocka fram lite support från läktaren, Karlstad-läktaren igen. Nästa vändning vid startryggan är ju då 1000 meter. Vi ser om vi håller i tempot från vad vi hade vid 500 meter. Och sen är det ju bara sista 500-ringen kvar. Ja, så det ser ut som att Mikael Söderberg ändå är den som simmar starkast utav de två i ledningen här. Vi har 10.56. Vi har 11.01. Ja, 33 repor fortfarande för de här grabbarna. Det gäller att orka ligga kvar på de där 1.06-1.07 snurrorna. Framförallt då kanske för Erik på bana 6, så han får ett snyggt pers han också. 1.06 blir 16.30. 1.05 16.15. 1.07 16.45. Det är 2.6 på förra 50, när vi kanske ökar på lite. 33.18 börjar väl bli den där slingan när man simmar lite fort på varannan 50. Erik 33.97, ja, fortfarande under 38-34 rundor. Vi ser för Erik här om han orkar hålla dem under 34. Jajamensan. Inte med så mycket, men ändå. För ledaren är Mikael Söderberg. 1200 meter för Erik Pellfolk. Precis samma tid på den 50 som den föregående. Fortfarande under 34 på 50 för Erik. Johan satte ju ett snyggt pers i det förra hitet. Att ska väl inte kunna vara sämre än så, tycker kanske Erik. Ja, någon tiondel ner igen. Nu är vi uppe på 1300 meter när de två grabbarna vänder här uppe nästa gång. Det är bara 200 meter kvar. ...33.16 på förra. 33.10. Ja, Mikael har ökat på lite grann.
33-8, 33-4. Även Erik. Han har ju bra support här borta från Karlstad-klacken. Tretton 50 för ledande Mikael. Samma för Erik. Vill du bita in de här sista 3.50 grabbar? Sista hundringen för ledaren Erik. Sista hundringen även för Erik Pellfolk ute på bana 6. Ja. Det blir inga 16.30 kanske, men det blir en bra simning hur som. Sista 50 för ledande Mikael Söderberg. Sista 50 för Erik Pellfolk. 32.95. Det kommer i alla fall definitivt bli en jättegrön skjuts för Erik. Mikael är ju han med på så bra som 15.37. Så att där är vi inte idag. Men vi får 16-28-26-83 och så får vi stark simmande Erik. Snyggt jobbat grabbar. Grattis till den gröna skylten Erik. Så jag tar väl då också ytterligare simmare Filip kanske då på banan. Tre på väg in mot mål. Jajamensan. Filip Arin, 3-3. 17-1-53. Och så... Och även bana 7, Isak Forsman. Och så grön skylt. Då har vi då målgång här på flera. Bana 2, bana 5, Linus von Hofsten, bana 5, Lukas Höglund. Vi har fortfarande simmare kvar i vattnet, grabbar. Så ni tänker på det. Häng och pusta så länge. Och medan de här grabbarna avslutar sin 1500-ning så ska vi ha... förbereda oss för prisutdelning. Så ni som vet med er om att ni ska ha pris, ni ska steppa fram här nu då till prispallen lika snyggt som ni gjorde förra gången. Snart har vi samtliga simmare här nere i målgången. Johannes Fischer och så avslutar vi där ute på 8 med Olle Nilsson. Bra simmat där grabbar! Får ni kravla er upp på kanten och pusta ut lite grann.
Då ska vi strax ha prisutdelning då för de här grenarna 6 till och med 10. Och som tidigare så ser vi då Göran Wahlstedt från Karlstad, men också vice ordförande i Mellansvenska simförbundet. Jag är lite redo för prisutdelning. Då börjar vi med gren 6, 50 ryggsim herrar juniorer. Där ska vi ha fram för en bronsmedalj Ludvig Glans, Uppsala, 28.07. För en silvermedalj på andra plats Lukas Sterling, Västerås, 26.87. Och juniorguldet ska vi dela ut till Adi Ramovic från Uppsala, 26.39. Bronsmedalj, silvermedalj och guldmedalj och en fanfar för juniorprispallen. Kort och intensiv. Ja. Det är bra att ni ger Janne lite applåder här, eller var det pristagarna? Nu går vi över till seniorprispallen. Där ska vi ha fram på tredje plats Simon Båstad Ösa med 26.93. Silver, Lukas Sterling, Västerås, och guldmedaljen ska vi dela ut till Adi Ramovic för sina 26.39. Applåder och busvisningar. Och en fanfar. Då går vi över till gren 7, juniorerna. Det var 200 meter bröstsim damer. Juniordamerna, där ska vi ha för en bronsmedalj Alma Mur Ösa, 2.41.02. Silver till Linnea Lindberg Karlstad, 2.39.24. Och guldmedaljen ska vi dela ut till Louise Haglöf Falun på 2.39.14. Vi då vänder vi på resultatbladet och kommer fram till gren 8, 200 meter medley herrar juniorer. Där har vi på tredje plats från Västerås Lukas Sterling, 2 helt rätt bröstsim seniorer ska vi ha. Vad är det, var samma? Ja, vi ska inte tappa bort seniormedaljerna heller naturligtvis. Där, bronsmedalj där till Alma Mur Örebro, 2.41.02. Silver till Linnea Lindberg Kosta, 2.39.24. Guldmedalj, seniorguld till Louise Haglöf Falun, 2.39.14. Det är bra att prisutdelaren är vaken. Då ska vi gå till 200 medley herrar juniorer. Där ska vi då ha framför en bronsmedalj Lukas Sterling Västerås, 2.12.15. En silvermedalj till Adi Ramovic Uppsala, 2.11.98. Och juniorguldet delar vi ut till Hugo Svensson Gävle, 2.07.68.
Vi slingar och på det. Då ska vi leta rätt på seniorlistan också. Och den ser ju ganska likadan ut, så ni kan ju stå kvar där, grabbar. En senior bronsmedalj till Lukas Ställing, Västerås 2-12-15. Ett silver till Adiramovic, Uppsala 2-11-98. Och seniorguldet går då också då till Hugo Svansson, Gävle 2-07-68. Applåder och busvisningar. Tackar vi grabbarnas prispann. Går över till gren 9, 54 sim, damer, juniorer. Vi ska dela ut en bronsmedalj till Matilda Nilsson Harnäs för 29-32. En silvermedalj till Elise Tjeck Vansbro 28-72. Och en juniorguld till Elvira Mörtstrand Västerås 28-30. Brons, silver och guld juniorer. Applåder och fanfar. Då har vi seniormedaljerna att dela ut. Och ni kan ju stå kvar där, tjejer. Bronsmedalj där till Matilda Nilsson. En silvermedalj till Lise Tjeck. Och en seniorguld till Elvira Mörtstrand. Applåder. Busvisningar, innovationer. Och så har vi då även då gren 10, den nyss avslutande 1500 meter frisim herrar. Börjar vi med juniorklassen. Där segrade, eller där på tredje plats, där kom då Filip Hallin, Uppsala med 17.01.53. Tvåa Erik Pellfolk, Karlstad 16.36.66. Det hördes, tror jag hörde viskas om att det var ju något SM kvar. Och så har vi då juniorguldet gick då till Mikael Söderberg för den fina simningen 16.26.83 från Uppsala. Och ni kan tryggt stå kvar där, grabbar. Det är samma pris på all, även för seniorerna. Filip Hallin, Erik Pellfolk och Mikael Söderberg. Applåder, fanfarer. Så. Då tror vi väl kanske att vi ska vara lite grann på G för att avsluta den här förmiddagen med lagkapp. 4x200 meter. Går i två hit. I det första hitet bana 3 Eskilstuna lag 2. 4 Karlstad lag 3. Och på bana 5 ser vi Falun. Då har vi lite funktionärer på plats och lite sånt, så ska vi kunna köra igång. Fick en liten teaterviskning här att 12.38 ska vi då till alla funktionärer på plats och så här, så vi kan dra igång. 12.38.
Alla funkisar tittar på sin klocka så kan inte stressa igen. 12.38. Ja, alltså på bana 3, Eskilstuna lag 2. 4 av AV Karlstad lag 3. Och på bana 5, där ska vi se Falun. Så. Klockan rullar lite sakta fram mot 38 när vi har vår starttid, vår slotttid. Det är ju sådär när man ligger ute i direktsändning, då måste man passa slotttiderna. Vi vet väl att på alla så här stora idrottsevenemang så är det alltid slotttider och det är tv-sändningens tider som styr hela arrangemanget. Ja, nu så börjar det rulla till lite grann här så att tävlingsledare är på plats och starter på plats och där. Och tre lag har vi på plats också. Ja, men då kör vi hit nummer 1, 4x2, frisimdamer. I ledningen så här i början så har vi då bana 5 Falun. Vem har vi där i vattnet? Jo, då har vi Julia Lindgren. Och en
en klar ledning, men det är ju 4x2 vi ska simma, så att det kan ju variera beroende på vad man har för simmare med sig idag. In på sista fem. Tiano för Julia. Nästa för att gå i vattnet för Falun eller Linnea Mofelt, för Karlstad Ellen Aronsson och för Eskilstuna Isabel Marek. Vi får en 2:11:77 för Julia. Sen är det lite strid om platserna bakom, men det är nog bana 3. Eskilstuna är dock som är tvåa så här långt. Falun rundar av en hundring där, 1:09:22. Det är fortfarande Falun som simmar snabbast i det här racet. Eskilstuna gör en riktigt bra andra sträcka här. Befäster en stark andra plats i det här heatet. Det är dags för växling igen. För ledande Falun släpper vi i Doris von Hofsten. För Eskilstuna Tilda Lindqvist och för Karlstad Ellen Lidner. Mitt öga säger nog att Eskilstuna kanske gnager i fatt lite grann här. Ja, inte med mycket, men det är ändå några tiondelar på den 50:an. Och två till att köra. Thank you.
Falun 37-35 på den 50an. Eskilstuna 37-20. Ja, ytterligare en tiondel där. Nästa gång de kommer in här så är det dags för den avslutande sträckan för Falun. Då ser man Nelly Antlö för jagande Eskilstuna, Ester Costa och för Karlstad Moa Jansson. Stark avslutande 50 för Falun. Gav ju då ett bra förstång ut på sista sträckan. Då har ju växling för Karlstad också. Till den nästa och avslutande hitet. Jag ska säga det också att vi har prisutdelning för lagkapperna innan vi tar lunch. Alltså prisutdelning innan vi tar lunch. I hit nummer två, där kommer vi se på bana 1. Uppsala lag 2. Bana 2. Karlstad lag 2. Bana 3. Uppsala. 4. Västerås. 5. Karlstad lag 1. 6. Örebro. 7 Eskilstuna, bana 8 ska gå tom. Ja, in på sista 50 för ledande Falun. För Eskilstuna. Och strax har även Karlstad inne för sista vändningen här vid startbryggan. Nelly Antlö för sitt Falun till hitseger. En stabil, övertygande simning. Det här är en målgång för Falun, 9.16.01. Det var ju klart bättre än anmälningstiden. Samma gäller då för Eskilstuna. 10 sekunder bakom. Och så har vi även då Karlstad på väg in. Så, tackar vi tjejerna i det första hitet. Och ju klart för hit nummer 2. Därefter är det alltså prisutdelning så ni inte försvinner. För Uppsala på bana 1 där startar Ida Svensson för Karlstad, Signe Lindberg för Uppsala bana 3, Nike Sörström, Västerås, Elvira Mörstrand, Karlstad på bana 5, Maria Handa Wahlstedt, Ösa på 6an, där är Alma Mur och för Eskilstuna på 7an, där startar Alva Abrahamsson. Nu kör vi! Thank you.
Västerås, Elvira Mörtstrand, om du tar tag i det här rejält. Elvira var ju med på EM i Rom tidigare i somras. Simmade ju bland annat 4x2 laget där. Det gjorde en riktigt hygglig insats. Vi får se, hon kanske jagar en riktigt bra tid här på startsträckan. Vi får en första hundring på 58.45. Har ingen inte riktigt minne av vad Elvira har för perstid. Det går inte under 2 minuter vad jag vill minnas. 2.01, 2.02 kanske på kortbana. Och 30.25 på förra. Kan vi hålla ungefär samma fart på den här också? Nej men sant, 30.78. Nu hänger vi. Två så här långt har vi då Karlstad på femman. Tre har vi Örebro på sexan. Så vi följa Elviras jakt upp mot 2 minuters vallen. Det är 5 sekunder kvar där. Ja, det blir nog på nypet där, men det blir en bra tid. Jajamensan. 1.59.95. Bra där Elvira. Tvåa, Karlstad. Och så trea fick vi in där borta på bana 7 Eskilstuna. Övriga placeringar och tider ser vi ju på scoreboard. Ser vi till att kommer upp i vattnet tjejer. Det kommer simmare farandes. Tiderna har ni ändå på hos era tränare. Hindrar man andra simmare så blir laget diskat. Det får man tänka på. Västerås i en fortsatt ledning. För Västerås simmar ju då Lilian Lövgren, en av våra duktiga yngre simmare. Och så ser det ut att kanske kunna vara bana 5. Karlstad som är tvåa. Jajamensan, och sen har vi då bana 7 fortfarande, Eskilstuna. Bana 6, och sen är det tajt mellan 3:an och 2:an. Ja, växling. Lilian växlar, lämnar över då till Julia Holmberg. Och vi fick en 200 på Västerås 2.11.98. Västerås, Karlstad, Eskilstuna, Örebro, Uppsala, Karlstad. Och så har vi Uppsala lag 2 här ute på ettan också. Se till att ni inte är vägen för någon simmare. Så. Som att Västerås håller i sin ledning här. På samma sätt gäller det då för Karlsson på bana 5. Inte direkt någon som kommer och smyger bakom. Så att det börjar tajta till sig lite där bakom också. Vi har ju Eskilstuna fortfarande på en tredje plats.
Julia Holmberg. Hon ska vi lämna över då till Julia Singelman som ska avsluta den här lagkappen för den här förmiddagen. Så, då är det upp sig mot växlingen då. Julia lämnar över till en annan Julia. Ja, Julia, kom igen nu! Också en av våra yngre simmare. Där har vi växling, Julia Singelman. Fick en tvåvåning på Julia, 2-12-20. 2-12-47 för Javelle Karlstad, så det var ju samma avstånd som tidigare. Vi tar och kommer upp i vattentjejer där borta. Till att vi inte är vägen för någon. Ja, Karlstad öppnar ju en 3 sekunder snabbare på den 50an. Det är fortfarande en bit kvar. Julia Singelman. Västerås. Sen har vi då Karlstad. Ella Sjöbom. Det är så att Ella snart har ätit upp hela försprånget. Och sen har vi fortfarande Eskilstuna på tredje plats. Karlstad upp i ledning. Har sista 50an kvar bara. Och Eskilstuna känns ju ganska trygga där på sin tredje plats. Och Eskilstuna simmar nu Agnes Gustafsson. Karlstad, 8.45, 28, Västerås, 8.52.00, och så håller Eskilstuna undan för tredje platsen också, 8.59.96, klart under 9 minuter, klart under. Så, kan vi ha in samtliga simmare? Där har vi samtliga simmare inne. Hjälp! Bra! Då ska vi bara ha koll på att inte tävlingsledningen har någonting att ta till protokollet. Skriva ut en resultatlista och ha lite prisutdelning för den här avslutande lagkappen. Jaha, ja. Har vi någon prisutdelare kommandes där? Jajamensan. Så rensar vi prispallen ifrån diverse simmare och ledare och sådär så att vi kan ha prisutdelning då för den avslutande lagkappen. Där vill vi ha fram för mottagande av bronsmedaljer Eskilstuna med laget Alma Abrahamsson, Maja Björkbacka, Samitaj, Agnes Gustafsson, 8.59.96.
klart under 9 minuter. För silvermedaljer vill vi ha fram Västerås. Västerås ska vara framför mottagandet av silvermedaljer. Elvira Börstrand, Lilian Lövgren, Julia Holmberg, Julia Singelman, 8.52.00. Och guldmedaljerna ska vi dela ut till Karlstad. Miranda Wahlstedt, Linnea Lundberg, Nelly Westerlund, Ella Sjöbom för tiden 8.45.28. Eskilstuna, Västerås och guldmedalj till Karlstad. Handklapp, busvisning, golvstamp och fanfar. Eventuella strykningar och sådant 15.00 senast.